Ni är jättevälkomna till Sandviken och där kan man lära sig från säng om man inte orkar springa längre. Och vill ni ha puss så kan ni få det också. Och utedasken dessutom. Så ja, hjärtligt välkomna. Och en sak med praktiska detaljer som jag glömde. Och det är att vi kör kortegelöpning till en början tills vi kommer på där leden verkligen börjar. Och i år så tänkte jag springa med er i kortegen här då, och filma lite grann. Så jag hänger med er de första 100 meterna här då. Och sen så på Jocke Lange så är jag klar för att gå tycker jag. Det var därför jag var här, jag kunde vara här. Inte berätta mer för en gång skull, jag är klar för att gå. Okej? Okay? Alla redo? På edra platsen! Färja! Gå! Kört bra så här långt? Kört bra. Ja. Två gamla segrare som är i teten redan. Vad sa du? Du borde hitta va? Ja, det är där förra året. Ja, ni var heta på fel stigna första delen förra året. Du hittade ju bättre åt andra hållet då? Ja, precis. Jag har varit fel där också. Det är första två terminerna som är problematiska. Det är mål i år, det gör att hitta. Och sen har vi varje år. Jag tror det brukar räcka långt med att bara hitta faktiskt. Ja, om man tjänar nog kanske en 10 minuter. Det är sånt där som kan vara jobbigt att springa in annars också. Ja, ja. Det är början här tror jag inte du det tycker det. Ja, det är det. Vi har satt ut 8 skyltar här i början. Ja, okej. Okej, orangea markeringen har börjat. Kör hårt! Hejdå, hejdå. Kör hårt, lycka till! Kör på! Nu kör vi Matt! Här på! Hej hej! Hur långt är det kvar? Ja, det är en bit! Nästa 68! Lycka till! Vi ses i helge! Ja, det gör vi! Hej hej, kör hårt! Här på, vi kör David! Det finns ett par timmar! Ja! Här på! Alla sitter och pinkar och glada ut, vad härligt! Här på! Och där drog 100 löpare ner i fjärde jättelångt iväg från Gislehamn.